Ta imot Steve Angello, Axel og Sebastian Ingrosso. Ja, det her et veldig... Jeg beklager at det så lite publik her. Det veldig mye mindre enn dere er vanlig. Det ok. Det ok. Fast vi har spilt for så liten publik mange ganger også. Mindre? Ja. Ja, nå sted må du jo begynne. Vi har... Dere kom altså... dere er her i dag med helikopter. Det gikk tyvärr inte på grund av vädret, men tanken. Det gick inte? Nej. Okej, så allt det vi har hållit på så väldigt med helikoptern och att det skulle landeplats och sånt. Precis. Men det gick inte då? Nej. Vädret. Vi ska jogga bort till Friends. Så vi lämnar den här trisken ut. Vi har en tandemcykel för tre. Ja, det var... Jag ser det. Jag så för mig det var så glamoröst att det skulle komma in med helikoptern och vi skulle kunna... Okej, ska vi se om jag ändrar på. Vi hade... Alltså, poängen är att vi har haft helikopter en gång förut. Ja, vi hörde det. Ja, men vi har haft med David Guetta som var här, som också är DJ, väldigt känd DJ. Mm. Så jag trodde det var en DJ-grej. Ja, men när vi hörde att han hade gjort det så kände vi att det var lite tråkigt. Liksom. Ja, just det. Var... Så vi ville ta någonting annat. Vi försökte lite tidigare i det här programmet idag så försökte vi att förklara tittarna vad är house. Ja. Väldigt svårt. Det är till och med svårt för oss att förklara. Alltså, om man kollar upp förklaringen på internet så är det från 80-talet disco soul som blandas upp med elektroniska element som spelade sin klubb som hette The Warehouse och där fick det namnet house ifrån. Men för oss är det någonting som låter dunsch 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 precis som de sa på TV. Ja. Så du ville förklara det ungefär på samma sätt. Ja, på samma sätt. Men dere spiller ikke instrumenter på bara för att alltså vi gör ju musiken på datorer så på sätt och vis spelar vi alla instrument. Precis. Men det är det vi kan inte direkt vi kan inte spela gitarr så här eller piano så här. Men vi sitter och programmerar det så här. Så det kan inte spela något instrument. Visst är det nej, måtte? Inte egentligen alltså. Inte på klassiskt självlärda. Vi är lite självlärda. Ja, okej, okay, så du kan lite några melodier kan vi. Ja, för jag är helt säker på att väldigt många av våra tittare vill tänka sån, visst det säger att du kan spela något så är det väldigt sån ja men då kan spela. Någonting kan vi. Vi kan ju spela, det tar ju bara längre tid liksom. Ja. Men i grund och botten så vill det säga är det egentligen datanördar alltså med sans för en rytmsinne. Fortfarande datanördar. Ja. Är det hvis vi ser på dere live, vi så noen bilder her nå, live. Er det, hvor live er det? Egentlig er det sånn, er det trykk play, og så står man der? Ja, ikke riktig. Der kan man se litt grann. Det er ungefær som å forberede maten litt. Det er, vi forbereder våre sett, annars går det ikke. Allting er cueat, liksom. Alle ljus og alle effekter som kommer, alle fyrverkerier, måste jo komme på rett stedet. Så det er ungefær, man forbereder maten, så når gjestene kommer, så lager man den. Så dere er mesterkokker på et sett? Ja, kan man se. Och så står så vad gör det då rent sån när det står bak man ser det står bak med mycket vi spelar ju låtarna ja. Efter varandra ja. Och lägger på olika ljud och effekter och a cappella och loopa och har så filtrerar ner och sånt där så att det är väldigt mycket jag förstår men det är väldigt mycket ljud. Och det hur kommunicerar det när det står där hur blir det enig om vi har övat upp några tecken längs åren lopp. Ett är typ så här. Det betyder byt låt nu. Ett är att man nyper varandra så här på sidan när man har gjort något bra. Då nyper vi så här på sidan. I belöningen. Så. Precis. Och sen har vi loopa i så här. Så nyper i fläsket? Ja. Och bara, det där var bra. Så, jo mer fläsk, ju bättre. Ja. Jag har faktiskt blivit mindre med åren. Vi har nypt bort en del. Men det är på ett alltså det är ju egentligen det är ju nästan som party fixers alltså det är eller alltså det ska ju bara skapa någon form för fest. Alltså jag skulle vilja säga att vi är ju liksom vi ställer till med en show. Ja. Vi har gjort musiken, vi har planerat hur det ska se ut. Vi tajmar allting så att det är det vi är liksom så showledare på något vis. Hur viktig är publiken uppe där?
Extremt, va? Det är allt i princip. Varför extremt? Eller vad bidrar det med? Det är inte trevligt att komma till en arena som står tom. Så att någonting gör de ju. Nej, men det är extremt nyttigt. Jag tror att vi får väldigt mycket energi från publiken. Och det är väl därför genom åren så har man lärt sig hur det funkar. Och så bollar man fram och tillbaka på publiken. Det är alltid tråkigt att komma till någon publik som är tom. Men publiken kan verkligen ge en... Ja. Alltså, när det är 40 000 pers som går igång på en låt som man precis har gjort klart. Då den energin man får är så rätt in i magen. Och bara, det bara smäller till och man bara... Man kan typ nästan börja gråta av publikens reaktion. Mm. Faktiskt, det är så pass... Puff. Och på samma sätt när det är så här, helt stilla, kan man gråta andra sorters tårar. Är det inte lite sånt när man håller tal av då? Det är vanligtvis inte 40 000 på mina tal, så jag kan inte se parallellen. Men jag har spörsmål. Jag har aldrig varit på konsert. Jo, jag har varit på någon konserter, men det var Mozart. Men jag har sett på fjernsyn från House-konserter. Och då är det så mycket tåk och röjk. Är det en del av showet? Ja. Ja. Så du ser inte varandra alltså? Är det därför jag ser kvinnor och män dansa var för sig? Det måste ju vara ett helvete. Folk vill inte synas när de dansar till vår musik för att de gör så konstiga danser. Det här vinkar att man står och vinkar. Det gör så det har blivit det har blivit det luftpiano liksom. Så här, och lite så här. Det tror jag kommer så tänker jag när jag ser på kollar en del av det där gjort då. Då tänker jag någon gång jag står de där och så vinkar med en hand och kollar mail med den andra. Det kan man säga. Det har faktiskt hänt. Det har hänt ja. Ja, det har faktiskt hänt, men det var 10 år sedan kanske. Jag tänker på det livet dere lever nå. Dere er detta har ju gått helt fantastiskt bra. Dere er ju egentligen, även om jag vet att det ska ut på en avskedstur, eller det är på en avskedstur nu. Så är det höjdpunkten i deras karriär. De har ju 3 separata karriärer också, som DJs. Mm. Vad slags liv lever det? Det är också 3 småbarnsfäder. Vad slags liv blir det av detta? Ja, det är ganska komplicerat ibland, men samtidigt så måste man se det ganska positivt att våra barn och våra familjer får ju resa och se ganska mycket av världen och göra andra saker som kanske inte pappa som jobbar på andra jobb får göra, kanske så. Som att det är ganska hårt ändå. Det är det ju. Man saknar ju hem. Det gör man. Men vi tar ju med oss våra familjer ganska mycket. Nu när barnen har blivit lite äldre och kan flyga också. Och pappa jobbar med det här liksom. Ja. Det är... Precis. Är det... Känner ni någon gång att ni gör lite samma jobb som... Som de stora svenska dansbanden. Alltså jag tänker att det är liksom 2012-versionen av Sven Ingvars. Faktiskt, jag undrar ibland hur blir det när vi blir gamla? Kommer vi när vi är 60 år automatiskt lyssna på sån musik som gamla lyssnar på nu, som är den typen av dansbandsmusik? Mm. Eller kommer vi lyssna på den musiken som vi gör nu? Det vet jag inte. Om det blir så att vi lyssnar på den musik vi gör nu, då blir vi ju dansbanden. Vi kommer förmodligen vara dövad. Nej, annars är det bra. Annars blir vi som de dansbanden. Som... Förmodligen. Ja, men det behöver inte vara så dåligt. Nej, det är inte dåligt. Men jag bara undrar, när, liksom, om man blir äldre, byter man automatiskt musikstil då? Eller fortsätter man lyssna på det man lyssnar när man var ung? Ja, vi har ju en som är äldre här nu. Det kan du fråga. Ja. På vägna alla äldre vill jag säga att vi lyssnar på det samma som där vi var unga. Bra. Ja. Då kommer vi lyssna på. Vad är det för det då? Ja, det är danseband bland annat. Och ellers vill jag inte gå in på de andra visorna som vi hörte på, men jag syns det är fantastiskt att höra en sanger och musik från där jag var ung. Och så spör då ofta barnbarnen: varför är du så begeistrad för det? Och svaret är ganska enkelt. Då var jag ung.
Ja, det er så enkelt at det er en del av livet ditt. Precis. Ja. Lyssnar dere på House privat også? Om dere skal slappna av hemma? Jeg forsøker å lyssna på allting. Alt från rock till pop till filmmusik till vad som helst. Ja, samma här. Så det kunde lyssna på någon av hans? Ja, ja. Absolut. Det är ju no, det är ju normala fyrer. Okej, okay, men det ska alltså lägga av, det har man förstått. Det är eller vill säga det är ingen som förstår det. Men det ska en gång det. Vad är planen? Det är en stor turné. Ja, det är en jättestor världsturné nu. Och det är väl det som är planen just nu. Sen får vi gå hem och sova och ha en semester. Men vad ska du göra efterpå? Vad är det som tanken med? Vi kommer väl alla fortsätta våra solokarriärer och fortsätta göra musik som vanligt. Men är det blivit ovänner eller är det någon problem? Nej. Jag tror att det är ganska svårt att ha två familjer så att säga. Det är två karriärer. Både Swedish House Mafia och vår individuella karriär har liksom blivit större och större. Så att det var antingen eller lite grann, kände vi. Så vi kände väl så här att vi kanske åker ut nu och gör det här på riktigt som Swedish House Mafia och gör en sista singel och ge publiken det de har väntat på lite grann. Och sen så måste vi fokusera på individuella grejer också. Så man kan inte göra någonting halvdant. Man får göra 100% där, sen 100% där. Så, och vem kommer till att göra bäst solokarriär av dere tre? Jag tror att det kommer vara du faktiskt. Men alla tre fortsätter. Det är ingen som ska börja och göra något helt annat. Alltså. Men det är det som är lite det sköna. Det är att Swedish House Mafia har blivit så stort. Så vi har alltid haft ett schema. Vi har alltid vetat vad vi ska göra nästa vecka, nästa månad. Så vi har alltid haft så här nästa. Och det sköna är nu lite att dra undan mattan under fötterna på oss. Och inte riktigt veta vad som händer. Mm. Och se vad vi gör då. Det är fantastiskt att ha dig här idag. Vi ska lyssna på Bruno Mars. Vi förstod att det hade varit någon plan om något samarbete som inte blev av. Vi var i LA för massa år sedan och då sprang han runt och var lite hetsig så där i studiohallen. Och så kom han in i studion och sa så här, vad är det här för någonting? Jag förstår inte vad det här är för musik. Men så gillade han någonting av det vi hade gjort och så sa han, kan ni sätta på micken? Jag vill spela in nu, spelade in två låtar och sen försvann han bara. Sen såg vi honom på TV 4 månader senare. Han dök upp och vann 3 grammisar. Exakt, han dök upp och vann 3 grammisar. Och sen, de låtarna är inte klara. Jag tror inte de kommer bli klara heller. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Vi ska i hvert fall få höra nå. Lycka till på deras avskedsturné. Tack. Hur länge till återföreningen? De kommer igen när någon sommargeneration har blivit äldre och vi hör på musiken från ungdomen. Nämligen där då. Så där, ja. Då får vi the great reunion. DJ hoppas det är nog. Det är ju inte det är sånt som sätter in plattor. Ja. Ja. Ja, det tror jag att jag har glädje av att göra. Ja. Da klarte vi i hvert fall å forklare det. Tusen takk til Thorald Stoltenberg, tusen takk til Swedish House Mafia, og god tur ut i verden videre. Dere reiser altså verden rundt og tar farvel med deres fans. Vi, derimot, er tilbake her i studio på nyttårsaften.